Ja, Pelle. Ny vecka, nya möjligheter. Jag ser att du kommer ta tag i veckan hemifrån. Ja, vi fortsätter att liksom hålla distans och avstånd och försöker bli verksamma på hemmaplan. Hur får du det att funka? Jag tror jag hittar fram till fyra stycken liksom hållpunkter som jag ser är viktigt och som jag tror att ni har pratat med många andra också, tror jag, att verkligen hålla sig till. Det första är att fixa en arbetsplats hemma. Det är så lätt annars att du går ner och kokar kaffe och sätter på din gröt. Mm. Sätter vi och läser tidningen vid frukostbordet. Och sen så blir du sittande där hela dagen. Men se till att du faktiskt förflyttar till någonting som känns som en arbetsplats. Alla kanske inte har möjligheter, men gör någonting litet som gör att du känner att du gör en förflyttning mentalt. Mm. Ja. Andra är, håll arbetstiderna. Bestäm, här är den tiden jag börjar. Här är den tiden jag slutar. Mm. Nu när vi liksom jobbar hemifrån och inte har några transporttider och allting, så gör du inte heller den här mentala förflyttningen, utan du behöver någonstans bestämma det här nu, så inte allting bara flyter ut. Det tredje är att faktiskt hålla dig till att fortsätta ta fikarasten, ta lunchrasten, utnyttja den tiden och ring en kompis, ring en kollega och prata lite snack. Ta en kopp kaffe virtuellt med folk. Eller ring din mamma eller pappa som sitter hemma ensamma någonstans och är distanserade. Och det fjärde är att rör på dig. Se till att liksom lämna lägenheten, huset eller var du nu bor någonstans. Ta ett varv runt kvarteret, ta en promenad, sök upp ett utegym. Gör någonting aktivt så att du inte bara blir sittande hela tiden. Så lätt hänt nu när vi liksom inte gör en förflyttning. Ja, håll dig till de här fyra punkterna så kommer du bli en god hemarbetare, tror jag. Bra, tack för bra råd och ha en bra vecka nu. Tack detsamma.